Jag heter Eleanor och jag är lärare på barn- och fritidsprogrammet. Och jag heter Ida och jag är elev på barn- och fritidsprogrammet. Jag vill bli idrottslärare. Och då valde jag mellan samhällsprogrammet och barn- och fritid. Och barn- och fritid har jag APL som är praktiskt. Så man får vara på en arbetsplats och det tyckte jag lät väldigt intressant och roligt att få den upplevelsen också. Barn- och fritid är ju ett yrkesprogram, men det går att lägga till kurser så att man får behörighet till högskolan. Men när man har gått barn- och fritidsprogrammet, då får vi en yrkesexamen. Och yrkesexamen då kan vara att man kan jobba som barnskötare till exempel på förskola. Och vi tänker oss fortsättningsvis att plugga vidare. Så går det ju även att bli förskollärare. Många av våra elever har en tanke om att eventuellt bli polis eller plugga vidare till att bli personlig tränare. Så det finns ganska många möjligheter. Och det bästa med barn- och fritidsprogrammet är ju att vi just har APL. 5 veckor varje år så är eleverna ute på en arbetsplats. Så det är mycket teori på barn- och fritidsprogrammet, men vi varvar det med APL. Jag tycker att det är jätteroligt med APL:en, framförallt för att man får lära sig hur det är i arbetet sen när man väl har gått ut gymnasiet. Och som då på förskola som jag var i ettan, att lära sig hur man tar ansvar och med arbetstider. Det var ju som om jag arbetade där bara. Ja, men en reflektion som jag kan göra det är ju att när eleverna har varit ute på sin första APL-period så alltså de har vuxit så otroligt mycket när de kommer tillbaka till skolan sen. Det är jättehäftigt att se den skillnaden faktiskt. Men jag skulle ju rekommendera barn och fritid till väldigt många egentligen. För att bli en bra ledare och att kunna kommunicera med alla sorters människor och kunna ta alla sorters människor. Det är ju bra för alla. Oavsett vad man tänker jobba med i framtiden så är det ju bra att ha den kunskapen.